Då så. Alltså. Jag försöker din andning. La. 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 Bra. Alltså vi får inte aldrig glömma att vi är tenorer. Så att vi inte, la, att vi inte gräver för mycket. Nej. Det är lite luftigare. Men precis så den munställningen. Okej. Okay. La. La. Alltså du tänkte på att öppna lite mera tronarna innan och så kom du fin med hjälp av stödet. Okej? Okay? Mm.